Hej, jag heter Johan. Här kommer en snabb video som visar hur man kan plocka ut data från Gapminder och behandla det i till exempel, eller ett kalkylprogram som Excel, men jag kommer använda något som heter LibreOffice. Jag har gått till gapminder.org och in på Gapminder World och kollat på data. Jag tänkte plocka ut data om Sveriges befolkning för massa olika år. Och därför tar jag här och börjar med att plocka en av axlarna. Jag tar X-axeln och går in på Population. Population total, där har vi den. Dum, dum, dum. Då ser den ut så här, just nu för det här året. Jag är intresserad av hur det här Sveriges befolkningstillväxt ser ut genom olika år. Det kan vi kolla här nere då, om vi vill det. Men jag vill ha datan till det, och det går att få ut. Klicka på den här, så får vi upp ett kalkylblad som är ganska bökigt att använda tyvärr. Men jag har lyckats hitta ett sätt att plocka ut datan därifrån så att man kan behandla den som man vill i sitt kalkylprogram. Här har vi då olika årtal, olika länder och någonstans här finns Sverige. Där tar jag börja markera här, och så är det så långt, så jäkla långt att jag scrollar ända längst till höger. Håller in shift-knappen för att markera allting här. Så, kopierar det. Sen går jag till mitt kalkylprogram, så det här, klistrar in, och nu kommer du se att här finns det detect special numbers. Undrar om det funkar. Nej, det gick inte. Okej. Då får vi det här blir tolkat som text av mitt kalkylprogram, för det sitter kommatecken i sånt där. Det är ganska tråkigt. Så det jag tänker göra är att jag tar och kopierar här. Jag hade kunnat ta det, jag hade kopierat nyss också, och sen in i en vanlig texteditor. Klistra in. Bump, så här. Och sen så tar jag och gör en search replace på den här. Sök och ersätt. Sök efter kommatecken, ersätt med ingenting alls. Ersätt allt. Stäng. Markera rubbet. Kopiera. In i mitt kalkylprogram igen. Klistra in. Och nu har jag fått det här då som tal som mitt kalkylprogram förstår. Jag kan faktiskt ta bort den här raden. Okej, sen behöver jag årtalen också då. Så jag går tillbaka till det här stora kalkylbladet. Årtalen fanns överst. Då börjar jag markera här. Oops. Börjar markera här. Och sen så vill jag markera ända till början. Jag kan klicka, hålla in och dra sådär, men det är så jobbigt. Så jag scrollar till början. Håller in i shift för att utöka min markering så här. Shift. Klickar där. Markera. Tillbaka hit. Klistra in. Så. Då har jag mina x-värden och y-värden här när jag ska göra upp en graf. Och det skulle förmodligen gå att göra en graf från det här redan nu. Men vanligtvis så förväntar sig kalkylprogram sådana här data i kolumner istället för rader. Så jag tänker göra en grej till som du kanske redan visste att man kan göra. Men jag tar kopierar det. Kopiera. Och sen så tar jag här klistra in special. Då finns det den här helt fantastiska grejen, transpose, som gör att den flippar rader och kolumner, och man blir bara så glad av det. Då ska vi se. Markera allt det här, smack. Skapa ett diagram, ser jag inte, men här finns det skapa diagramknapp. Ge mig en xy. Ser den ut så här. Det där var lite konstigt. De här x-värdena borde vara annorlunda. Det finns viss risk att det här blir tolkat som text. Ska vi säga, tar jag och testar att formatera celler här. Ja, den säger att det är text. Skit också. Då tar jag bort med dem. Jag kopierar dem in i mitt textredigeringsprogram igen. Klistra in. Kopiera. Nu har jag här utan någon som helst formatering för mitt min notepad här, eller textredigerare har ingen formatering alls. Tillbaka hit. Klistra in. Smack. Där har vi dem. Det här är ett tal nu som mitt kalkylprogram förstår. Kopiera dem hit och sätter dem först. Jag tar bort den raden. Så, då har vi årtal och vi har befolkning. Markera igen. Gör ett diagram. XY, det vill säga ett punktdiagram. Ser ut sådär. All right. Här har vi Sveriges befolkningstillväxt. Finish. Från 1700 fram till 2000, någonting var det nu, 2013 till och med. Ja. Och då kan, wow, vilka, de här
krökarna här är ganska intressanta tycker jag. Jag tror att det hänger upp med första och andra världskriget. Nej, det är inte alls det. Ah, ja. Så kan vi, om vi vill, ta en trendlinje till det här och säg, anpassa en exponentialfunktion till det. Kan vi se hur den ser ut. Och grejer. Här kan man ju fortsätta som man vill. Var har vi? Jag vill ju anpassa trendlinjen. Här, jag vill ha ekvationen. Okej, så kan man se hur den ser ut. Ja, och grejer. Hej ho. Men så här kan man i alla fall få ut datan då från Gapminder. Inte alls dumt. Oopsie day. Okej, nu kan ja, så kan det vara. LibreOffice avslutades oväntat. Det kan man verkligen säga. Det var det för den här gången. Hoppas du tyckte att det var intressant. Jag tycker Gapminder är en fantastisk resurs att använda för att skapa intressanta uppgifter i matten. Jag kan tänka mig att det är användbart för massa andra saker också. Vi ses i en annan video. Hej då!